Kajsa pekade upp mot staden och ur dess siluett lösgjorde sig en rödgrön huskropp. Ja, då är du knappast något större fan av tinget. Zeta vände hastigt bort blicken med en rysning. Incheckningen gick snabbt och med nyckelkort i handen klev de ur på 12:e våningen. Kajsa ställde in sin väska i rummet innan hon gick tvärs över korridoren till Zetas rum, en svit med 2 rum och milsvid utsikt över viken. Dags att tackla elefanten i rummet, sa Kajsa. Jag vill veta vilka män du hade sex med innan du rymde och som kan tänkas finnas med på listan av misstänkta. Och jag tror att du hellre tar det samtalet med mig än med Freddy Ek. Zeta såg roat på henne. Vad får du tro det? Han var lång och snygg. Tro mig, sa Kajsa. Du vill hellre ha det med mig. Kajsa slog sig ner i soffan med ena benet över det andra redo med papper och penna i handen. Zeta gick till minibaren och tog ut en liten flaska. Åh, Sauvignon Blanc, så fantasilöst. Zeta! Tonen fick henne att se upp från flaskan. Okej, sa hon och gick fram till fönstret. Drog undan den tunna gardinen. Blicken fastnade på ångan som sakta gled ur den höga skorstenen vid Hörneborgsverket. Ja, bortsett från min bror var det ganska många. Kokongen sprack. En stor hårig bäst vecklade ut benen och klämde sig ur puppan. Trycket i bröstkorgen pressade ut luften. Inget annat än den svarta fjärilen fick plats i henne.